Nej, men vad fick du? Elan har ropt på pris. Gårdarna i grön svarta. Och i Asalir kan man få att bli kär. Där går en som svär att allt gör igång. Var det mer ballonger? Skinny love just last the year. Poor little soul, we were never here. My. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Elias springa nu. Ska du heja på oss? Jag säger. Vänta ner händerna hit. Ja. Pappa, hur går det med pappa där? Jag går inte spring. Kom! Kom, Melanie! Oj, Dia! Vad har du? Hur går det, pappa? Snuten. Nu kommer pappa ta dig, nu kommer pappa ta dig, nu kommer pappa, nu kommer pappa! Skynda, skynda! Precis. Titta,
Jag hade hon kommit ut här och försöka bita Melanie. Jäklar ska jag hoppa före henne. Framför henne. BAM! Och sen kommer Viggo backup. Viggo backup plan. Kusinerna är ute. Viggo! Vet du vad jag gör så här? Se. Får se då. Sitter du fast? Nej, Elias! Elias, sluta! Elias! Gosar ni? Åh, så mysigt. Det går bra. Det är Melanies fisk. Nu vi plockar blommor. Så här vill jag ha till midsommar sen. Tänk vad fint. Jag ställer vasen på bordet. Vad händer nu? Nej, men. Oj. Är det party på gång nu, eller? Partybilen! Let's go! Show me some respect. Oh, I got every day. I woke up feeling this way. And I can't hurt. Thank you.